Som sagt, jag brukar alltid få brist på pengar. A group of frightened crewmen rushed into the room. Captain, giant crocodile people just walked to shore. Det är Nix. Hej och välkommen till en ny Heroes of Might and Magic video på min kanal. Heroes of Might and Magic 3, Horn of the Abyss. Horn of the Abyss är den inofficiella vad heter den nu, DLCn eller DLCn, expansionen på Heroes of Might and Magic 3. Vilket blir den tredje expansionen, eller va? Först var det Restoration of Wrathia, sen var det Armageddon's Blade och sen kom Shadow of Death och sen den här då. Det ska komma en till om ett tag, fast jag har inte riktigt koll på det. Men det blir intressant att se. Här ska vi i alla fall köra. Nu ska vi se, det är det andra kampanjen eller är det tredje kampanjen? Det andra kampanjen, tredje banan, så kan det säkert vara. Och jag ska då, här ska Jeremy Bidley och Casmeta have together the cornucopia. Tark has to be released from prison in order to complete the scenario. The maximum hero level cap is 18. After victory, Jeremy Bidley and Casmeta will proceed to the next scenario of the campaign. Skulle jag hoppas på att Tark också då kommer vara någon som okay. Campaign description, and I have not läst heller. The mysterious horn of the abyss was hiding from the eyes of the mortals for too long. Sooner or later somebody would desire it. Is it a chain of consequences or random chance? Hard to say. Jeremy and Bidley do not yet realize what adventure awaits them with their desire to get the horn. Men jag tror att jag väljer pengar här i alla fall i början. Det här får ni läsa själva sen, för det här går för fort för att jag ska kunna läsa högt. The Krigenland. Krigen, då är det demoner vi möter, så vi kommer antagligen möta ärkejävlar ganska snart. It was light and dimly lit in the black mark. A smelly little hole of a tavern. Bidley sat in the corner drinking cheap beer. He hated this place with all his heart, but couldn't break his old tradition. The door opened and a man in a garish jacket walked in. He bore a striking resemblance to Bidley, though shorter and slighter, and he was followed by a gorgeously dressed and attractive woman. The man approached Bidley and shouted merrily, "Aha, you old dog! Long time no see. Where have you been?" Bidley rose and hugged his brother. "You haven't changed a bit, the same young drunkard I used to know. What's going on?" It's nothing," Jeremy said with a wave of his hand as he sat down next to his female companion. "By the way, this is Casmetra, the hydromancer." "Bidley, Captain Bidley," he replied. "A pleasure to meet you, Captain. I've heard plenty about you," said Casmetra. "Oh, really? And what have you been told so far?" grinned Bidley, taking a sip of his foul drink. "I heard that you saved Thantor, Catherine's archmage." Jeremy gave a whistle. "Shiver my soul, you started working for Arathians, brother." How could I possibly have known that Xantor was sitting in that cell?" grumbled Bidley. He was a waste of time, on top of being an ungrateful bastard. Now there's a rumor going around that I worked for the Queen, Her Majesty's Corsair." "He was ungrateful?" Casmetra asked, surprised. "Well, not completely. He told me a legend about something called the Horn of the Abyss." "Impossible!" exclaimed the priestess, and both pirates gave her a surprised look. "What's so special about it?" asked Jeremy.
Have you ever heard of Armageddon's blade? Or the cloak of the undead king? Casmetro asked excitedly. These are legendary artifacts, or exceptional power and completely unique. The horn of the abyss is one of them. It's said that it lies complete and unbroken on the bottom of the sea somewhere. The one who finds it will rule the seas. He'll become the living representation of Waterlord. Interesting, Bidley murmured. Xanto told me exactly where the horn lies. If it wasn't a lie, of course. You can't imagine the importance of this knowledge, whispered Casmetra, pressing one elegant hand to her cheek. Well then, let's go look for the horn of the abyss, exclaimed Jeremy. No, it's too risky. We don't have enough men, ships or resources. We're just 2 captains with a handful of sea dog on board, Jeremy's brother replied. You also have me, the hydromancer, and my apprentice, added Casmetra, and I will know how to get everything we need. We'll have to put some effort into it, though. By the way, Jeremy, Bidley suddenly remembered, I heard that you had some difficulties. How is the black unicorn doing? It drowned, answered Jeremy, leaning back in his chair. Ah, crap, det var en lång till. Eoful's shore, Bidley commented from his position on the wall of the new fort. Far ahead he could see the shimmering heat and smoke rising from the ashy black terrain, like a festering boil on Arathia's body. Somewhere over there swarmed legions of terrible creatures who marched through the scorched land towards the lands of men. Those beasts have plenty of everything, said Casmetra. They're too preoccupied with the war against Arathia and its ally to notice us. We'll be able to gather the riches we need to afford the cornucopia. Excuse me, what? Asked Jeremy. The cornucopia, replied the priestess. We'll need to hire craftsmen to make the necessary elements of the artifact. And then we'll use the cornucopia to hire an army and prepare our fleet. However, this artifact has one flaw. It depletes itself over time and eventually breaks. Nobody can say for sure for how long it will serve us. How do you know about this cornucopia? Bidley asked. They say Archibald Ironfist had such an artifact. It supplied all his armies during the war in Enroth. One of the reasons for his defeat was that cornucopia stopped working, Casmetra replied. By the deep, woman, grinned Jeremy. Where did you learn all about Archibald? I thought you'd been sitting on that rock in the sea your whole life. Never mind that, Casmetra asked grimly. Gentlemen, we have matters to attend to. Okej, Bidley, hur såg han ut? Oh crap, han är på en annan ö. Det var lite oschysst. 12, 11, 5, 5. Och han har air magic, så han har haste. Det är ju trevligt. Casmetra har water magic istället. Expert water magic. Hon ska ha clone, men det har hon inte. Hon har bless på allihopa. Och sen kommer Jeremy som inte har några spells alls här. Ja, han har advanced air magic förresten. Det är ju bra. Så att han också kan ha haste. Jeremy har väl bäst siffror. 16, 12, 9, 7. Casmetra har 4, 4, 6, 9. Och Bidley har 12, 11, 5, 5. Okej. Vi har 2 borgar. Det är också ganska dåligt. Kan vi gå med på? Ja, det där är ju trevligt i alla fall.
Och jag tar pengar i alla de här först. Nu ska vi se. Kasmetra, hur ser Jeremy ut? Han har inte så mycket, men han har bra siffror. Jag får 500 spänn för att slå på dem också, det är trevligt. Alltid pengar i början för jag kommer behöva bygga upp massa. Och även då ta så att man får gubbar. Men där får jag gratis. Och där kan jag, ska vi köra ut på vattnet direkt. Jag tror det. Tavern var det första jag började bygga där. Det behöver jag göra här också. Men där är Town Hall. Och det var det här också. Ja, crap. Jag sa att jag går upp till 1000. Fast å andra sidan så är det bättre än vad jag hade på förra banan. Ja, det fanns lite gubbar i borgarna också. Inte i den dock. Den här har ju Fortress. Den här har inte ens Fortress. Fortress är alltid svindyrt att bygga. Nej. $245. De har 614, det vill säga 84. Så klarar jag det med den där så är det bra. Ja. Ta en av de här och satsa på att skjuta med. Tar jag allihopa. Där kan vi skölda och sen skjuter vi med den där. Och sen tar vi en sån där igen. Ta den över. Vänta. Det här var ju dumt. Varför gjorde jag inte det där direkt? Alltså, på riktigt. Det där kör vi igen faktiskt bara för att jag kan. Varför gjorde jag inte så direkt? Ja, nu är det gjort. Nu får de i alla fall Lots of Demons. Ja, vad var det man får för Lighthouse? Och Lots of Demons, det blir samma sak där. Men vi testar och ser vad som händer. Nej. Som sagt, vi får testa. Jag har... Det är 110. De här har 40, det vill säga 240 i skada. Vi tar dem en och en. Jag tror inte de kommer så långt nämligen. De brukar inte gå så långt. Vilket roligt. Ska vi se, jag tar den där. Jag kommer ner till den där. Men det gör ju ganska mycket. En vann jag i alla fall. This lad touches another on your control and all your ships will move further each turn. Det är ju trevligt. Här kan vi gå tillbaka till den där. Medan hon ska gå in i den där.
Trading post och den där måste jag slå på, men det är inga problem. Not visited. Nu är det öppet. Jag kommer ju få börja om några gånger på den här också, det förstår jag ju också, för den här lär ju vara svårare än den förra. Kanske inte behöver ta den, jag ska bara dubbelkolla så att jag verkligen kommer dit. Det är många småstrider nu så att det är tidigt. Här hade vi inte destroyen där, jag skulle tagit den med Jeremy istället. Köp den, nu ska vi se. Det skulle vara trevligt om man fick specialattacken någon gång. Ja, vi tar bort den där så slipper vi den. Nähä. Ja, det spelar ingen roll. Men nu dog ingen. Se vad det är för secondary skill man lär sig. Det där ska vi inte trycka på utan vi ska bygga först. Town hall där. Och vi ska bygga town hall där. Jobbar med det hela med town hall är att få bygga city. Ja, nu behöver jag bara... Blacksmithen hade jag redan. Men jag kan bygga city hall. Ja, vänta. Nej, jag kan inte bygga den. Kan jag göra det där då? Ja, här kan jag bygga Nix Fort i alla fall. Inte Mailstorm. From. Roost. Fort Shack Nest. Ja. Dag 2. Scouts report an Rathian outpost to the south. Karstig Fort. It would be a good capture. It could be good to capture it and use it for our needs. The fort defenders wouldn't have a chance against the Kriegans anyway. Nu ska vi se. Hon ska få segla ut lite. A throng of oceanids. Vad har jag med mig? Vad vaktar de då? Jajamän, här borde vi kunna klara av. Det var bara 10. Jaha, alltså där också givetvis. Jag väntar med att ta two-way. Jeremy får ta den här, eller inte Jeremy, Basic Navigation. Lärde han sig den? Han hade redan den. Jeremy, vad ska vi göra med Jeremy då?
egentligen bara att... Jag ser inte riktigt att vi ska göra någonting annat än att dra ut manen. Cityhål behöver Mage level 1. Här behöver jag bygga blacksmith. Jag får inte med de gubbarna. Marketplace, nu är den här klar. För Cityhall. Som sagt, jag brukar alltid få brist på pengar. A group of frightened crewmen rushed into the room. Captain, giant crocodile people just walked ashore. Ah, det är Nix. Without hesitation, Bidley grabbed his saber and ran to the seas. Indeed, two great scaly creatures, a bit like lizard men, were lying on the shore, breathing heavily. Shiver me timbers, exclaimed Bidley as he knelt beside them. What are these creatures? Those are Nix, Casmitra told him, approaching him from behind. An ancient sea race of intelligent reptiles. They were thought extinct. Long ago the kingdom was somewhere around here. Something must have made them emerged again and onto the surface. I'm sure we'll see more of them. I hope they have good intentions, Bidley replied. Okej, det här är ju faktiskt waste, men jag måste ju kolla vad de vill ha. Där kan jag... A throng of sea dogs. Det var ju bara oschysst. Det tar ut en hel hög, eller? Jag gillar Jeremys kanon faktiskt. De här kommer lite längre dock. Nej. Jag tror inte han kommer fram. Där dog ingen. Nej, jag har inte trä så det räcker. Get crap. Det här är bara dumt egentligen. Men då var det där. Ja. Jag har ju som sagt inte trä här heller så att... Requires blacksmith, för jag har inte trä till det. Jag får gå in i marketplacen och... En, två. För den där kostar bara pengar, eller hur? Och här ska jag då bara bygga cityhall. Här behöver jag dock ganska mycket trä till nästa gång. Men jag har bara en... Jag har inga. Där har jag en trä och en stengruva.
Ja. Ja, det kanske inte. En guldgruva, men a pack of archdevils i vägen. Där har vi en grå borg. Jausa. Nothing of value. Jaha, då är frågan. Jag kunde bygga citadel där. Då borde jag kunna göra det här också. Här jag behöver fort. Det är 20. Resource silo. Sulfur. Kan ju säkert vara bra. Jag behöver fortfarande en hiskans massa trä nu. Där får jag nog trä. 10 trä. Nej, men på riktigt. Jag behöver hitta trä. Mer trä. Sten. Nu ska vi se, jag ska bygga här då. Vad ska vi bygga här som inte kostar trä? Men capital kommer jag bygga på den andra istället. Ja, visst, jag kunde inte bygga cast eller varför bygger jag inte sitta där? Fast jag byggde den. Här har jag byggt i alla fall. Har jag någonting att bygga här? Jag kan inte. Allting requires fort. Och det kostar trä. Allting kostar trä utom. Så jag får inte bygga någonting där nu. More nicks arrived with each passing day. It turned out that many of them could speak and even wield weapons. They explained that their ancient city was on a rocky island nearby and that it was besieged by demons. When their prince Tark tried to break the siege, he was imprisoned. Tark is being held hostage in a Kriegen prison somewhere near Eofol's shore. Bidley has decided to save him. The Knicks may become valuable allies. Det var det som var Tark då. Ja, men kom igen nu. Den är grå. Ja, då är det dags att fara tillbaka. Det är hon också. Crap, jag trodde jag skulle få.
får jag inte in några trä? Ja, men jag får in trä. Jag har väl den där trä. Jag får väl 2 om dagen från. Jag trodde jag hade 16 förra dagen. Ja, men i alla fall letar vidare. Men det här får nog faktiskt bli slutet för den här videon idag. Nu har vi klarat av första veckan. Vi har inte sett några fiender än. Jag har sett, ja det finns ju underjord också. Jag har inte sett så många fiender än. Men vi får väl se. Det lär ju bli svårare snart. Och än så länge så har jag bara börjat. De brukar ju komma typ vecka 2 eller vecka 3 med obscena arméer. Så vi får se hur det går. Men det får bli nästa video som sagt. Jag förväntar mig att jag kommer få lite hett om näsan ganska snart. Men har ni tyckt om starten på den här banan i alla fall så får ni gärna då tummen upp på videon och trycka gärna på prenumerationsknappen också när den är igång. Om ni trycker på notifikationsknappen jämte så ser ni när nästa video kommer också. Och fram till dess så säger vi hej hej.